Tack, står avsluta. Express, V64 Express, dagens dubbel två. De kommer då här och har cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått i lopp nummer 9 där invändigt provar nummer 1 Braddock att hålla ledningen. Startgalopp för 3 Helis Victory. Så kommer nummer 6 Konstantin och längre ut också nummer 7 Mirella Sass. 6 Konstantin och 7 Mirella Sass har kör de täten här. 7 Mirella Sass pigg på utsidan om 6 Konstantin, så det är nummer 1 Braddock. Där bakom sedan i andra spår som 2-5 Dixie Dick. Så det är 7 Mirella Sass som tar över ledningen när vi har kommit ur den första svängen. Diskvalificerad nummer 3, Helvis Victor med Patrik Fransén. Upp till 500 meter har gått undan. 1-0-8. 1-0-8 första 5 för ledande nummer 7 Mirella Sass. Som har 5 Dixie Dick på utsidan. Bytte ut tredje inne mot andra utvändigt. Gjorde nummer 1 Braddock följt av 4 Sisu Star Trap. Längre ner sedan på innerspår som tredje häst. 2 Kakuna Jones följd av 9 Kanon Sonna i sin rygg. Fjärde par utvändigt till 12 Blackfire. Ute på den sista botten långsidan. Sedan har vi favoriten i loppet 8 Denkus Galliano som är näst sist utvändigt. Vi ska upp till kilometern, kommer dit. Gör det på 1.12 i underkant. Då kommer först i tredje spår nummer 1 Braddock. Kan man säga 4 Sisu Start. Men det är nummer 1 Braddock som kommer snabbt fram till 7 Mirella Sass. Fasta bakom då 6 Konstantin som söker lucka, men det är nummer 1 Braddock som har övertag på 7 Mirella Sass. I spåren provar 12 Blackfire och favoriten nummer 8 Denkus Galliano, men de har mycket mycket långt fram till nummer 1 Braddock. Full fart också på nummer 12 Blackfire i spåren. Kommer in på upploppet så får jaga Fredrik Persson en ny seger. Nu sitter han upp bakom 1 Braddock som har en klar ledning inne på upploppet. 12 Blackfire sputtar jättesnabbt här ute i banan, men det är nummer 1 Braddock före 12 Blackfire som kommer snabbt. 1 Braddock, 12 Blackfire kommer upp på utsidan, men invändigt har vi nummer 1 Braddock. Diskvalificerad nummer 5 Dixie Dick och diskvalificerad nummer 9 Kanon Sona.